Jakob Johansson 0-0. Vi gjorde inte det målet som krävdes. Nej, det är tråkigt. Det känns som vi försöker och jobbar hårt hela matchen. Men lite som vi sa i omklädningsrummet. Det känns som att sett över två matcher så skapar vi inte tillräckligt många målchanser tyvärr. För att kunna slå dem. Och de är skickliga på att spela på det resultatet de fick upp i Göteborg. Så det är tråkigt. Känslan just nu, Jakob? Klart besvikelse. Det är klart vi hade sett fram emot den här matchen och ändå med en förhoppning om att kunna vända resultatet som vi fick förra veckan ändå. Så det är, just nu känns det väldigt tungt. Bollar om för Malmö FF på söndag. Så är det. Stor och viktig match på söndag och den blir nog så tuff den också. Så det är bara att försöka ladda batterierna nu så får vi ta nya tag.